det som är viktigt tycker jag är att alla hittar sin egen plats, sitt eget sätt att göra något för den övriga världen, för sina närmaste och också för globalt orättvisa. Det är viktigt att det känns bra att göra det, att man gör det tillsammans med andra likasinnade och att man känner att man faktiskt får något själv ut av det, samtidigt som man gör stor, stor nytta för någon annan. Vad håller du själv på med? Jag är planerare av volontärsarbete inom kyrkans utlandshjälp. Så vi har en hel del olika evenemang som vi ordnar. Vi sprider information om, just nu via vår share-kampanj, om orättvisorna i världen när det kommer till hungerfrågor. Sen så utbildar jag förstås volontärer i viktiga teman om humanitär hjälp, problem i världen. Sen håller vi på med olika former av aktivitet, både liksom som syns mycket utåt och sen sån aktivitet som sker i nätet och i sociala medier. Och sen är vi helt klassiskt på gator och torg och träffar människor. Nå, om man tycker att man har ett stressigt liv som de flesta tycker, så hur ska man hitta den här tiden att göra ännu extra arbete på fritiden? Här tycker jag att man ska se det som så att det är inte bara det att det är ett extra arbete, du får också ganska mycket själv av det. De säger, undersökningen visar att de som gör volontärsarbete är lyckligare människor. Det vill säga man får så mycket eget så därför vill man göra det. Men sen kan man säga till de som inte kanske har tid att komma just de tidpunkter som evenemang ordnas, att nu kan man ju göra mycket påverkningsarbete via internet, på nätet, i olika sociala medier. Man kan skriva under appeller, man kan sprida sin åsikt om global orättvisa. Så att på det viset så kan man inte mera använda ursäkten att jag inte har tid eller att jag är för lat för att riva mig ur soffan. För att man kan göra det i soffan. Hur tycker du att framtiden ser ut för just volontärarbete? Jag tycker att just nu, speciellt i Finland, känns att det håller på att hända. Volontärsarbete får mycket mer gatukredibilitet. Det vill säga folk gör det. Det är en del av människors image, av människors livsstil. Jag tycker att också sådana här projekt som just vi är här och inleder idag är ett tecken på att det finns människor som vill göra det, men de har kanske inte ännu hittat sin plats. Och med olika former av kampanjer och när vi organisationer tillsammans för fram det här budskapet, så kanske de hittar fram volontärerna också. Tack så mycket. Tack.